Temat för den här konferensen, drivkrafter för framtidens drivmedel. Möjligen med en underrubrik, biogas längs Norrlandskusten. Kan du snacka några minuter? Får vi höra lite från det? Och sen så börjar vi fråga. Gör det. Varsågod. Tack, tack. Vad snällt. Ja, jag heter Maria Wetterstrand. Jag lämnade riksdagen för snart 4 år sedan och var tidigare språkrör i Miljöpartiet och riksdagsledamot i 10 år. Jag var då bland annat involverad i att driva igenom skattebefrielsen för biodrivmedel, MAC-lagen, den sänkta förmånsbeskattningen för miljöbilar, trängselavgifter i Stockholm med undantag för trängselavgifter för miljöbilar och det var höjd bensinskatt faktiskt också. Drev igenom, så gjorde vi det och sen så började det hända massa grejer och det tyckte vi var väldigt kul. Och då var det inte något bekymmer. Eller det var ju bekymmer med det att folk gnällde en massa på höjda bensinskatter och så. Men förutom det så var det inte så mycket bekymmer. Utan de uppkom nu här lite senare när vi började få väldigt hög andel biodrivmedel i förhållande till andra EU-länder. Det finns några saker som skiljer ut Sverige från andra länder i EU. Och det ena är att vi har en väldigt hög andel biodrivmedel. Det andra är att vi har ganska mycket höginblandade biodrivmedel. Och det tredje är ju förstås att vi har enormt god tillgång på biomassa och yta i Sverige som man faktiskt inte har i så många andra EU-länder. Och då blev vi, kan man säga, det första land som fick verkligt stora problem med EU-reglerna för hur man får beskatta biodrivmedel. För att i grunden så har EU en regel som säger så här att man gör ingen skillnad på fossil och biobaserad koldioxid. Det måste behandlas lika, säger man. Det är liksom grundregeln. Av konkurrensskäl så kan man inte skilja den ena koldioxiden från den andra. Och det där är en gammal grej som ligger i EU-fördragen som är mycket, mycket svårt att påverka. Men man kan då få rätt att göra vissa undantag. Och det har vi fått när vi gjorde skattebefrielsen för biodrivmedel. Vi har blivit liksom godkända att ha det undantaget. Men man får bara göra det tills biodrivmedlen blir lika dyra som de fossila. Man får alltså inte skattebefria så långt att biodrivmedlen blir billigare än motsvarande fossilt drivmedel. Vilket förstås är fullständig idioti och ett skäl nästan till att man skulle vilja lämna EU trots allt. Eller åtminstone sparka ut några andra länder än Grekland som motsätter sig att man ska ändra på de där reglerna. Men detta är alltså det som har hänt Sverige. Om vi nu höjer koldioxidskatten på bensin och diesel så är vi tvungna att också höja skatten på motsvarande biodrivmedel. Höjer man skatten på naturgas så måste man höja skatten på biogas. För att man inte ska då överkompensera. Det kan finnas ett visst utrymme kvar för vissa drivmedel. För biogasen till exempel kan finnas ett visst utrymme att man inte måste. Men man försöker trixa med det där och hitta beräkningsmodeller som gör att vi räknar fram att det inte är någon överkompensation. Men så småningom så hamnar man ändå där. Att man slår i taket. Därför har man ju då börjat titta på andra sätt som man kan stötta introduktion av biodrivmedel. Fortsatt introduktion av biodrivmedel på den svenska marknaden. Med målet då att man ska bli en fossiloberoende fordonsflotta 2030. Och då tittar man på kvotplikt till exempel. Man tittar på reduktionsplikt som är ganska samma sak fast i en annan ände. Man har tittat på drivmedelscertifikat lite grann och man har också haft uppe i debatten att man skulle bilda en egen utsläppsbubbla för drivmedel som man då skulle kunna göra att priserna blir lite högre på det fossila. Alla de där sakerna har sina nackdelar. Höjd koldioxidskatt är otroligt bra i jämförelse med alla de andra modellerna. Så är det bara. Men vi får inte använda den. Och det betyder att vi måste välja att göra någonting annat. Det här sitter regeringen och även förra regeringen och sliter sitt hår över. Så alla kloka idéer om hur man kan lösa det här välkomnas. De har säkert hört många av dem och förkastat dem på Finansdepartementet. För det är det Finansdepartementet gör. De får en massa idéer och så säger de nej, det går inte. Så slänger de bort dem. Och så försöker de räkna ut något annat. Men det finns en genuin vilja, skulle jag bestämt hävda, från alla politiska partier. Att den här utvecklingen mot en ökad andel biodrivmedel ska fortsätta. Och att vi ska hitta modeller så man kan göra det på bästa sätt med bästa klimatnytta. Till minst kostnad. Och sen så
Sen bör man göra andra saker också om man ska nå det här målet om en fossiloberoende fordonsflotta 2030. Och en sak som faktiskt ser ut att behövas, i alla fall med den kunskap vi har idag, det är att man behöver effektivisera bilarna och att man behöver förändra transportmönster. Och det betyder ju inte att man måste sluta köra bil. Det här är ofta en vanlig missuppfattning. Det har jag mött så många gånger. Till och med faktiskt ifrån liksom socialdemokrater som tror att om man säger så här, höj bensinskatt eller ändra transportmönster så blir det förbjud bilar. Det är inte synonymt. Men det finns på många ställen i Sverige, även i tätorter i Norrland, stora möjligheter att transportera sig på andra sätt än med bil. Det finns till exempel fantastiska möjligheter att kunna cykla i många städer. Och det är inte begränsat till Stockholm eller Göteborg. Det vet folk som är till exempel ifrån Umeå och säkert folk i Skellefteå också för den delen. Så att man behöver på kommunal nivå jobba med att förändra transportmönster. Man kan på nationell nivå jobba med att förbättra järnvägstrafiken och se till att man får alternativ till att köra bil på längre sträckor. Men så småningom så kommer man ändå ha en viss mängd bilåkande och även tunga fordon kvar som behöver transportera saker eller människor mellan olika platser. De kan vara självkörande och små eller de kan vara stora och transportera jättemycket gods och ha en människa som kör. Oavsett vilket så kommer det att behövas transporter i framtiden. De ska på något sätt driftas. Biogas är ett jättebra drivmedel för att göra det. Det finns många andra också. Man jobbar mycket med hybridfordon där man får in el i kombination med biodrivmedel. Mycket bra. Det sker en enorm utveckling i Sverige på det här området. Både när det gäller fordon, tunga fordon inte minst, och när det gäller drivmedel. Just nu så har vi jätteproblem med att vi har bara den här skattebefrielsen egentligen till nyår. Och sen så möjligtvis då ett år till. Och under den korta tiden så ska man försöka hitta ett system som kan ersätta det här så att utvecklingen fortsätter. Jag vet inte. Jag kan väl säga så. Bara. Det är jättejobbigt och jag är jättefrustrerad och alla andra är också det. Och alla vill hitta en lösning. Och så. Så är det. Nej, men alltså, allt är EUs fel. Nej, ja. Nej, allt, nästan jag har för mig att du började vara ganska EU-positiv. Ja, men det var ju jag som tog initiativ till att Miljöpartiet bytte ståndpunkt från att ha varit för utträde ur EU till att vara för att vi ska vara med. Ja. Och det är, när jag just håller på med den här frågan så ångrar jag det lite faktiskt. Gör du det? Lite bara. Gillar du Romson? Ja. Ja, bra. Vi behöver inte prata om det. Jo, jag tänkte... Du har nämnt en sån där grundläggande frågor som är väldigt intressanta. Hur förändrar man ett beteende? Mm. Hur skulle man göra för att förändra ett bilåkarbeteende? Alltså, det är ju ganska effektivt att göra det dyrare att köra bil. Ja. Särskilt eftersom bilarna hela tiden blir effektivare. För så blir det ju egentligen nu billigare och billigare att köra bil. Mm. Det är ju motverkar ju lite grann det här att vi ska effektivisera resurser och sådär. Mm. Så det är ju en metod. Det där är jätteintressant, för jag känner på mitt eget beteende. Nu har jag skaffat en bil som drar 0,45 diesel. Och då kan jag köra lite mer. Det funkar så. Sen kan man ju också välja att göra som en del städer har gjort. Man gör det väldigt, väldigt krångligt att köra bilen i stan. Ja. Varje gång jag åker till Uppsala, någon gång, det är ytterst sällan jag kör bilen, men det har hänt några gånger att jag behövt ha ärende till Uppsala inne i stan med bil. Och då tänker jag så här, förbannade Miljöpartiet, tänker jag, att de har haft makten i Uppsala så länge. För det går ju inte att köra där. De har ju enkelriktat varenda kvarter åt olika håll och sådana saker. Enkelriktat alla gator ut från stan, så här har de gjort. Så vad man än gör så kommer man bara ut därifrån och inte dit man vill. Men det är jätteeffektivt. Men du pekar egentligen på någonting intressant. Ta bort parkeringsplatser funkar också bra. Till exempel. Ja. Men alltså, om man bara kan få till stånd politiska beslut så blir man kanske inte så populär, men man ändrar snabbt beteendet. Ja, men ta trängselavgifterna för att vara lite seriös. Ja. Trängselavgifterna har haft en jättestor effekt på bilåkandet. Mm. Dels så har det gjort att man har fördelat bilåkandet över tid, men det har också minskat bilåkandet. Det är alltså resor som gjordes förut som inte görs nu. Mm. Antingen är det folk som samåker eller så har de bestämt sig för att de tar... en del har flyttat över till kollektivtrafik förstås också, men alltså det har även försvunnit resor, så de har bestämt sig för att de inte åker överhuvudtaget. Mm. Ja. Så det har ju förändrat jättemycket transportmönstren i Stockholm. Jag kan säga det hemma, jag bor i Vänersby. Mm. Hemma i Vänersby varje gång, nej men ofta när jag parkerar utanför Konsten, då cyklar förbi en himla trevlig dam som alltid tittar stint på mig och säger aldrig bilen under milen, och så stånkar den iväg upp för kökbacken, rödmos i ansiktet. Men härligt. Ja, och det där påverkar mig. Jag tänker ibland, men jävlar nu kommer hon igen. Jag brukar tänka så.
faktiskt. Så jag menar, det behövs inte så mycket kanske egentligen. Nej, fast jag tänker lite, jag gillar också den där kampanjen Aldrig bilen under milen. Men ibland så skulle jag faktiskt föredra att folk tog bilen en kortare sträcka än en längre. Alltså att man byggde till exempel infartsparkeringar eller stora parkeringsplatser vid järnvägsstationer som man skulle kunna ta en... Liksom, nu har ni ju fått den här... Botniabanan och sen så kommer Norrbotniabanan och så kommer ju allting att bli mycket lättare när det gäller tåget efter kusten. Mm. Och då kan man ju tänka sig att man kanske bygger så här stora infartsparkeringar i anslutning till en del av de där stationerna. Och då kan jag berätta, det kan bli lite roligt för dig att veta, att om du tar Botniabanan, Nordmaling, Hörnefors och så vidare, Vännäsby där jag bor också, stora parkeringsplatser, motorvärma möjligheter och allting, så det är faktiskt något som är utvecklat. Ja, men är men du, 2030, tror du på en fossilfri flotta då? Flotta, det lät flott, men du förstår. Ja, alltså, jag tror på en fossiloberoende fordonsflotta. Det har vi ju egentligen redan nu med tanke på att man teoretiskt kan tillverka både bensin och diesel och bioråvara. Så är ju alla bilar teoretiskt sett fossiloberoende idag. Mm. Men för att de ska också kunna vara det i praktiken så behöver man ju öka produktionen av biodrivmedel och helst minska användningen av drivmedel. Mm. Jag tror definitivt att det är möjligt. Men det är ju samtidigt himla knepigt man försöker läsa prognoser från till exempel Trafikverket. Då gör de, när de ska rapportera till den här fossiloberoende fordonsflottautredningen, så säger de så här, ja men vi bedömer att biltrafiken skulle nog kunna minska med 20% till 2030. Då blir det ju ganska lätt att nå det här målet. Sen skickar de en annan prognos när de ska begära anslag till nya vägar. Då räknar de plötsligt med att biltrafiken ska öka med 34% till 2030. Ja. Så var hamnar vi då någonstans? Det är ett spann liksom på 50. Ja, Trafikverket kan man inte lita på. Det 34 kan vi upp eller 20 ner. Liksom. Och det är klart att då måste vi ju jobba för att det är den där 20 ner som ska bli verklighet. Om vi ska kunna fixa det här, tror jag, så snabbt. Innan vi tar fram ett par till som ska vara med. Är biogasen, är det det perfekta alternativet? Skulle du kunna säga det? Ja, nästan i alla fall. Du kan ta ställning, du kan ta ett sånt hårt ställning, eller tufft, tydligt ska jag säga, ställningstagande. Alltså i mitt parti som jag har varit med i väldigt många år, så finns det ju liksom de som älskar biogas, de som älskar etanol, de som älskar metanol, de som älskar vätgas, de som älskar el, de som hatar el och de som tycker att man inte ska köra bil överhuvudtaget. Så det finns ett väldigt brett spektrum. Men jag skulle säga att biogas är definitivt ett av de bästa också för att det görs av restprodukter. Du får en slags dubbeleffekt, menar du det? Japp. Ja. Så är det. Bra grej.